Detta är nu en finländsk raket. Jag sätter den där. Och nu ska raketen flyga upp i luften utan att jag vidrör något. Och det är inte så lätt att komma på, va? Då får man sätta på sina hjärnceller och försöka vara lite kreativ. Och ett möjlighet är att det blåser lite grann. Det är därför flygplan flyger i luften. Därför att det blåser ovanför vingarna och så sugs de upp, va? Så det är lite hokus pokus i detta, men man kan lära sig jättemycket från fysikaliska leksaker hur världen fungerar.